Ja, god morgon, god morgon. Så mycket välkomna till det femte programmet i den här omgången av Kungagiven. Så när vi kom till tåget så visade det sig att vi hade samma sovkupé. Ja, det är helt riktigt. Men sen var det att det skulle göras också. Och det gjorde vi. Jag tror det bara blev så. Även en blind höna kan hitta ett korn. Bra, bra. Skärpt tv-avgiftskontroll just nu i Eskilstuna, Göteborg, postnummer 413, Karlshamn, Lidköping, Lund, Tidaholm, Tumba, Uppsala, postnummer 752, 753 och 756 och i Vallentuna. Ring 020 91 00 00 dygnet runt om du inte har betalt tv-avgift.